Tjena allihop och välkomna till ännu en video på Ossarsäcken. Jag tror inte jag har lagt upp en enda video på typ en och en halv, ja, kanske två månader, tre månader kanske. Knappt spelat Fortnite på, tror det är, spelade lite i början på nya säsongen och nu är det 16 dagar kvar. Så knappt spelat på två månader ungefär. Men nu är vi tillbaks och jag tänkte att vi ska börja med en ny serie på Anna-kanalen som är i princip, jag vet inte vad vi ska kalla det, men det är Fortnite Road to Glory. Har inte vunnit en enda match på Fortnite solo på PC eller någonting. Just nu kör jag till och med på PlayStation för jag har nästan i princip glömt hur man spelar på PC. Så i alla fall, jag tänkte att det här ska vara Fortnite Road to Glory på i alla fall kanske lite på PS4. Kommentera vad ni tycker, just nu är det PS4. För jag tror jag är bättre på PS4. Men kanske är det roligare att köra på PC. Kan först börja på PS4, sen spela på PC. Så vi får se. Men i alla fall, jag tänker att vi börjar nu resan till en solovinst i princip är vad det här är. Kanske klarar det på första episoden, ytterst tvek. Men vi kör på PS4 första episoden i alla fall, och nästa episod säkert förmodligen. Men kommentera vad ni tycker, PS4 eller PC. Just nu kör vi på PS4, så det är vad vi gör just nu. Har heller inte den legendariska Orange Justice, den dansen. 26 tire, jag är i 15. Har 16 dagar på mig på det. Och det är också något vi ska klara i Road to Glory. Så i alla fall, vi går in till första solomatchen, första solovinsten också. Så kör vi. Jävlar vad hög sensitivity har. Jag tror jag måste sänka lite. Har som sagt inte spelat på huvud mouse sensitivity. Ja jävlar, det börjar ju nu. Ah, fan vad länge sedan det var jag spelade. Har dock sett de nya ställena, Risky Reels, alla dem. Det här har jag dock inte sett. Fotbollsplanen, tror det är något med VM. Hur fan gör man det där då? Hur fan satte man den? Ja, R1, okej, okay. Jag trodde det var R2, kryss någonting. Men i alla fall, vi är redo nu. Fortnite har Mexiko, Sydkorea i bakgrunden. Kommer ju vara hur många som helst som hoppar här dock. Ja, vi får se. Jag har inte spelat på 10 månader typ. Så det här får ju helt enkelt gå som det går. Första matchen. Ja, inte så många. 4-5 stycken bara. Vad är det här? Blått? Shotgun? Ja, ni vet. Det börjar bra ändå. Tänk dig. Jag har inte fått en kill på... Åh, jävlar vad mycket vapen det var här borta. Inget byggmaterial dock. Jag kan, vet inte ens om man bygger på PlayStation heller. Ja, jag borde fan kört på PC känner jag nu nästan, men... Bra, bara så ingen annan får dem. Ja, nu är det ju dock lite läskigt här. Var slår de? Var fan slår han? Ja, nu är det YOLO som gäller. Vart fan är han? Men vad fan? Jag har aldrig droppat här, så jag vet inte fan var han är någonstans. Han måste ju vara här inne då ju. YOLO. Vart fan är han? Ja, det här kommer ju vara sån jävla meme compilation. Alla de här episoderna, för jag är så jävla dålig så det är helt sjukt. Var är han? Nej, det är fan. Det sjuka är att han är så... Ja, herregud. Fan, vad dåligt. Ja, vi åker igen. Det där var klappkast, rent ut sagt. Men den här gången tror jag vi droppar något lite säkrare. För jag kan ju knappt styra den här. Vi droppar på kullen. Kommer säkert vara någon som droppar här, men... Ja, nu blev det alldeles för låg. Sensitivet är bara för det. Hur fan låser man? Nej, det kan man inte säkert. Nej, det kan man inte. Ja, nu har vi... Ja, nu hade vi autorun. Det var jag som inte fattade hur man gjorde bara. Ja, det kommer en jävel till här. Ska vi se hur det här går. Helvete, nu är det kött. Ja, där är det en till. Ja, det är nästan lika bra att hoppa ner här nu. Nu är det ju helt enkelt över. Ja, inte så farligt. Kommer ju vara vapen här inne nu.
Jag är så, fan jag borde kört på PC, men jag känner fan att jag, det kan vara lättare på PlayStation för min del. För att jag är som att säga en av de sämre spelarna på det här spelet. Ja, kommer ju komma någon. Ja, titta ni vet. Ja, jag tror jag har sänkt sensitivity för lågt också. Ja visst fan, man måste hämta byggmaterial med. Det har jag fan glömt på det här att man måste. Hur fan bygger man den så? Ah, okej, okay, jag kan lite i alla fall. Gör vi så. Hopp, där är den. Han är nog sämst. Fan att vi bara har shotgun dock. Ja, ah, nu är det upp till bevis här. Ja, ah, där är han. Ah, han är ju inte så... Aj! Ja, ah, det är bra att titta. Vi kan. Aj! Fy fan, vad dåligt. Sitter man där, ja det är nog lättare med PlayStation. Så kan vi kolla Sverige, eller vad säger jag, kolla VM samtidigt som man spelar. Men det är, ja, det gick ju som det gick. Ja, det här kommer bli en meme compilation på alla de här. Titta, jag har knappt träffa när vi är här ens. Ja, det spår, ja. Så sparades det inte ens. Ja, nu ska vi se. Ja, vi droppar samma igen. Ja, ni ser. Och för fan problem att sätta ut den där. Till och med så jävla dåligt går det. Herregud. Det här är ju meme compilation deluxe alltså. Kommer ju, man behöver inte ens göra ett montage med hur dålig jag är. Det räcker ju med att bara kolla en vanlig video så är det så. Hur fan? Så gör man. Så kommer den här, ni vet. Ja, vi droppar det här huset. Där uppe har vi ingen chans. På det här. Jag har inte fått en kill än. Det är målet med den här videon att vi ska få launchpad med, ni vet. Som jag ska ta upp så någon annan kan ta den sen. Ja, det är bra loot den här gången ju. Som någon annan ska få sen. Ja, jag skiter i ammolådan. Jag tror vi har lootat allt, eller? Ja. Fan, det hade ju varit något att bli bra på PS4. För det ändå... Jag vet inte, det känns... För jag är ju en konsolspelare trots allt. För jag är FIFA helt enkelt, det är väl det. Så det hade ju varit kul att bli bra på det här till slut. Men det börjar ju inte så jävla bra. Nej, det är det att jag har gått en stund med i spelet med. Så alla har blivit bättre, det är det också. Jag trodde fan man byggde med kryss där i en sekund. Vi ser om det är någon tjomme här uppe. Han har ju inte lootat så bra i så fall. Vad är det ens? Ni ser, jag är så orutinerad så jag vet inte vad det där är ens. Han har alltså lämnat. Ja, det har han ju då. Och lämnat den. Ah, han har ju 20 loot. I och för sig. Ja, det har han verkligen. Vad fan gör han? Ja, det är bra. Hur fan gör man? Nu blir det intressant här. Hur fan... Hur fan ändrar man... Så är jag. Titta, jag kunde. Jag vågar inte säga något ifall jag kunde. Men det kunde jag ju nästan, så att... Ja, det är bra. Lite kontroll har vi. Men det är helt sjukt vad dålig jag är, jag vet. Så ni behöver ju inte säga det. Det är underförstått när man gör en Road to Glory. Ja, det är ju i och för sig en Road to Glory. Målet är ju Glory.
ska vi se om jag löser det här med. Jo då. Jo då, det gick. Ja, vi är topp 40 i alla fall. Det är alltid något. Lämnar vi 50. Ja. Spela på konsol och är värdelös. Det är jag det. Åh jävlar vad loot det var här. Är han vansinnig, han som har lämnat det här? Ja, ni vet. Hur fan sätter man sig ner? Ja, okej. Ja, vi håller inte dem. Och så... vi ger fan upp den alltså. Jag kan ändå inte skjuta med det. Nu har vi ändå en sniper. Det är alltid något. Som någon annan ska få sen. Jag har inte sett någon än. Det är ju bara det att all min looten kommer ju någon annan få. Så är det ju. I princip omöjligt att träffa i dem där för min del. Har inte jag lootat här? Nej, det har jag inte. Det var nog förra matchen. Ja, det var det. Inte en enda kista om man hittat heller. Ja, vi är topp 34. Det är alltid något. Ja, där inne sitter det väl någon. Kan knappt styra. Alltså jag tror jag hade... Alltså det är därför jag kör PlayStation. Jag tror jag har sagt det 10 gånger nu. Men jag tror att... Jag spelade PC typ 2-3 månader kanske. 2 månader tror jag. Och jag blev inte så bra egentligen, men det här tror jag kan bli bättre på om jag bara får, om jag tar tid att spela skiten. För som sagt var jag helt sinnessjuk på Call of Duty när jag var 11-12 år där, så det här. Ska vi? Om man står still. Jag är så jävla feg. Jag hade min chans. Ja, nu är jag ju borta också. Tog jag autoron och försökte snipa? Ja, det gjorde jag. Ja, det här kan gå bra. Så har vi... Ja, nu har jag inte ens uppe det längre. Mexiko. Sydamerika. Eller Sydamerika. Sydkorea. Paus nu. Det var här han sprang ju. Ja, nu går vi in på territoriumet som är farligt. Dusty Divot. Jag vet att jag säger allt fel, men ni behöver inte kommentera hur dålig jag är. För jag är mycket medveten om att jag nästan inte förtjänar att få spela där, för jag är så dålig. Var är de? Där är någon. Om jag sätter den. Ja, det är omöjligt. Helvete också. Nu vet alla vad jag är. Han bara garvar ju nu, den spelaren. Ja, rätt vad det är så kommer det ett sniperskott, så vi får ju röra på oss nu. Det där var det värd... Okej, det där erkänner jag att det där hade jag gjort bättre på PC, men... Som sagt... Nästan så vi ska sitta här inne en stund nu.
Där uppe har det varit fight. Känns som att sensitiviteten är lite för hög. Ja. Ja, det är synd att det inte är killcam, det där hade jag velat se. Herregud. Ja, vi kör en gång till. Det jag märker med det här är ju att alla har blivit mycket bättre typ. Så det är mycket svårare än vad det var innan. Ja, nu ska vi se här. Ska vi göra det? Ja, vi droppar här igen. Så provar vi och ser vad som händer. För förra gången var ju pinsamt. Det är ju där jag borde vara egentligen. Det är det enda jag kan. Ja, nu ska vi se här. Det kommer ju vara 100 stycken som droppar. Så jävla dålig så jag inte ens borde få spela. Eller ska vi droppa mot... Ja, det gör vi mot hotellet. Kommer ju vara 100 pers som droppar här också. Men... Ja, där har vi en. En som är 10 gånger bättre än vad jag är. Och två till. Ja, det är väldigt kött. En blå tack. Ja, den är min. Ge fan i. Var är han? Var fan är han? Ja, men var är han? Ja, det här är ju för fan genant. Helvete, var fan är han? Och med det där så tycker jag vi avslutar videon. Så tack i alla fall för att ni kollade på videon. Om ni tycker det är roligt med att det blir en road to go. Glory på Fortnite. Gilla den här videon. Kommentera också vad jag kan göra bättre. Jag vet att det är mycket. Och prenumerera inte att göra det. Så, håll. Helvete vad dåligt.